Ja, mycket bra där. Ja, bra. Ja, bra till den där långt där. Thank you.
Kommer ihåg att komma ner i straffområdet.
Nu ska in ungefär 23. Du får hoppa in i andra. Ja, det är inte så att du får stå på en.
Kan inte ropa sig, håll ut dem. Nu! Kliv upp Tone! Upp i rygg där, först! Först! Mm.
Bra Milla! Cornelia, Almas utbyte sen då passar! Kommer ut! Bra Alva! Så bra! Fortsätt jobba med tjejer, in tillbaks! Hur är det?
distansen. Are you mad? No.
Kan du lägga hörnan? Nej, gör inte. Ta om du. Maja. Eller, det var Tone. Tone, ta hörnan. Maja. Ta du Miras roll och spring i rum. Håll ihop tjejer! Nu är Tone, flytta upp! Sen är det ju precis som ni gör nu. Kom ut där, Anna! Och så har vi Vilda! Upp och bromsa försiktigt! Bra, spring i sidan, Vilda! Bra, Fällan! Utmana Tone.
Jobbar vi sista fem, kom igen nu! Thank you.
Är det nödvändigt? Måste vi ha en boll? Ligg längre ner, Alex. Bra, bra, bra!
Ta fram med vagnet! Bra! Fyra, lugnt ner! Det är lugnt! Lugnt, Anna! Sträck! Kom igen ner! Fart, Alex! Bra, Maja! Det är lugnt! Kom ihop! Bra Maja, bra yta!
vägen. Fyra. Ja. Går boll. Ryck. Grannar i passen nu! Behöver ni spränga igång då?
Jättebra jobb! Ja, Mina!
Va? Eller vi gör så här. Agnes, byt du. Ja, kom igen. Bra bollen. Gå in i mitten. Du ska fira gott och vänta mitten. Kom med, Maja. Ta mitten. Eller gå här på kanten. Gå höger bara. Mira, mitt sida. Ja. Ja, till den. Jag var beredd att du skulle få till i första, jag tänkte fan måste spela 10 i andra. Det var ett rop om rop, det kan jag tänka mig för. Thank you.
Nu får du hoppa in, Bella. Nu får du hoppa in sist och fia. Kom, Alex. Nu får du hoppa in. Är det okej? Okay? Ja. Där är vi också. Ja, thank you.
Hanna, du måste ner i mitten! Ja. Så han ni ser ju när man ska. Ja, han har ju inte så. Kan vara hemma. Ja, jag menar.
är det varmt? Ja. Då är det alltid problem med det. Ja. Ajita! Men Jonna! Amanda, hon har klippt av. Hon har klippt av som lite socker och så tajt. Ja. Bra boll där. Nej, nej, nej!
tjejer! Beredda Felicia! Ja,
Helvetes vilket skott du har i vägen på uppvärmningen. Jävlar vilken rydda. Det var ju nästan på. Det var ju någon skjut i den matchen idag. Han tar.